Hej allihopa och välkomna till en ny video. Nu är det andra delen utav videon där jag testar nyheter från Sephora. Och den här videon är också i samarbete med Sephora Collection, så ni kan använda min kod Johanna30 för att få 30% rabatt på hela Sephora Collection. Och om ni inte sett del 1 så handlar den om att det är Sebastian som är anställd hos Sephora som har valt ut de här produkterna till mig. Så det är super, super roligt. Så vi har hela påsen här. Och ja, vi börjar med ögonkrämen. Och det här är då Sephora Collection. Och det här är en ögonkräm jag har velat köpa om. För den tog slut, inte snabbt, men det var för att jag använder den väldigt, väldigt mycket. Och den här är bara så, så skön. Alltså speciellt på kvällarna tycker jag. Att bara så att dränka under ögonen med ögonkräm. Jag tycker jag är fantastiskt. Och liksom att det reducerar liksom mörka ringar. Och gör det mindre liksom puffigt. Tills man vaknar upp. Jag är väldigt svullen runt ögonen. Jag åt lakrits igår, lakritsglass, och då vaknar jag ofta upp ganska svullen. Så det är det. Vi får se här. Jag tog vi någon primer eller? Älskar. Och det är ju ett solskyddsmärke. Men deras solskydd är kombinerat. Just det. Det var ju... Oj. Jag skulle använda mig utav Super Goop Glow Screen. Eller så här, någon valfri utav de här SPF-erna. Så jag tar den här. Glow screen tar jag. SPF 30. Man blir verkligen sinnessjuk. Så den här får du använda som liksom primer. Och glow. Och SPF i ett. Åh herregud. Man ska ju ha mycket SPF. Det är liksom det som är. Det hon har fått höra. Jag tänker inte om att se så himla lystrig ut. Om jag behöver ha SPF så vill jag hellre se matt ut. Alltså natur, för det här ser ju inte, alltså jag vet inte, det ser ju inte jättenaturligt ut. Jag ser lite galen ut. Eller så gör det. Alltså att du bara har den här och lite krämbronser, lite concealer. Då kanske basen är klar i och för sig. Jag tror att jag behöver sjunka in lite så att det inte bara ser ut som en plåt nisse. Okej, skoja. Nu ser jag hur fräsch ut som helst. Okej, helst. Jag har skönarna i. Okej, jag är såld. Nu kommer det här vara den SPF:en jag använder hela sommaren. Oj, vad fin. Nästa produkt är då foundation. Och det blev faktiskt så att budgeten täckte inte foundationen. Men jag har ju den här hemma sedan tidigare. Så det här är då Tarte Maracuja Juicy Glow. Jag använde den kanske en gång. Jag minns inte vad jag tyckte. Det här är 16N Fair. Så den kanske är helt okej. Kanske lite ljus. Och Sebastian sa att jag skulle ta in det här med en borste. Och sen med en svamp. Så det är lite vad jag tycker om själv. Det här är en perfekt färg. Hiccup Round Kabuki. Ja. Jag kom ju med på Tarte's PR list. Så det var då de skickade hem den här. Okej, det här var en sinnessjuk Martin. Har ni någonsin sett? Och det var inte ens av Sebastian. Alltså Sebastian hade ju säkert gjort perfekt. Men gud, det ser inte ens ut som jag satte på någonting. Men att Tarte kunde ge mig sån här matchning. Det här är knappt. Det här är verkligen en... Alltså jag har så liten topp på mig förut. Jaha. Det här var verkligen en skin tint. Jag trodde absolut att den skulle vara mer täckande. Men den här var superfin. Så ännu mer glow. Och typ ingen täckning. Jag tycker knappt att det syns att jag har satt någonting på. Kanske bara för att fokusera mest där du behöver täckning. Vart nu det är. Så här ser då Tarte Maracuja Juicy Glow ut. Okej, SPF:en rullar av ansiktet här i tinningen.
Och det är ju ett vanligt problem. När den inte är... När produkten man lägger på innan foundationen är lite mer hårdare konsistensen. Inte liksom en olja eller en superåterfuktande dagkräm. Så lägger den sig oftast i tinningen. Och rullar av ansiktet. Och nu rullar av typ hela mitt ansikte här. Och för att jag satte på hudvård ganska långt innan. Alltså jag gjorde på gymmet för typ 2 timmar sedan. Men det är så sjukt att det är sådana saker som... Vi får se hur det här läser sig. Men vi går in med concealer. Och då är det då Givenchy Prism Libre. Det är så sjukt att ha alltså, sånt här dyrt smink. Jag hade färgen N250. Så fin färg. Vad känner jag om förpackningen liksom? Den känns ju enorm. Och ta av en blöt svamp. Och så förväntar vi oss ju att det här kommer att lägga sig något otroligt. Men det kommer ju såklart att creasa. För det gör varenda concealer. För att smink lägger sig i sina linjer. Så det här är mer hur väl täckande den är. Jag kommer tyvärr inte hinna ett långt wear test. Och det är för att jag ska spela in med Ida Nordfors. Alltså det är så lätt täckande min hud. Jag älskar att man ser liksom mina fräknar. Men jag ska spela in med Ida Nordfors. Nu är klockan 10. Jag ska spela in med henne klockan 2. Så jag kommer ju behöva ta bort det här sminket. Men ni får följa med. Det ser inte bra ut här. Men superfint, super... Tillräckligt med täckning under ögonen. Super tillräckligt. Next up is cream bronzer. Och då är det ju Rare Beauty. Och det här har jag gjort mig av med tidigare. Men nu har de fått en ny nyans. Jag kommer att... Det här är Good Energy. Just det. Vi gör så här då. Så att den värms upp på handen och sen det här var väldigt mörk men den liknar verkligen Huda Beauty's, alltså den är inte så super varm så jag tror att det här kommer bli väldigt fint bara vi liksom duttar in, blandar in. Ja, ni ser. Nu börjar det ta sig lite där. Den är inte liksom så krämig den här. Alltså ger lite lyster, men ja, inte alls liksom så krämig som Milks. Men jag tycker att det ser väldigt bra ut. Jag ser lite kanske grå ut i pannan. Den är ju kanske lite kallare än vad jag är van med. Men det funkar. Och ja, det funkar ändå helt okej att göra den här tekniken. Så att det inte blir för mycket på ett ställe liksom. Att den bara jobbas in i borsten. Istället för att dra som jag gjorde först. Jag har gått ner lite långt här. Sen så har vi crème rouge från Nude Stix. Jag har färgen Pretty Peach. Jag har den här tillsammans med den här. Så fin färg. Så vi kanske gör likadant. Sådär. Om det är så makeupartister jobbar.
Vad vet jag? Det här är borsten från märket Mecca. Deras borstar är svinbra. Och väldigt billiga. Det ser inte jättebra ut under ögonen. Men vi får dutta in och sätta på liksom pudret. Ska vi ta mer rouge? Den var ju ändå så fin. Så. Vi kör på det. Och nu har vi ett löspuder från Givenchy. Jag måste säga att den här kommer jag använda exakt hela sommaren. Jag har något jäkla hårstrå någonstans på huden som är som kliar sönder. Den här så fin. Givenchy Prism Libre. Alltså det här hör ihop med concealern. Oj. Och det är den som har liksom 4 olika färger. Och jag tror att jag kommer blanda dem. Att det känns mest rimligt. Fan, det ser ut så här. Löspuder är ju någonting jag älskar. Så, ja. Nu läggs det ju lite i liksom de färgerna. Så jag måste ju typ så här. Jag vet inte hur jag ska få det jämnt. Men ja. Jag börjar ena sidan. Jag duttar runt lite hela den här. Så att jag får lite olika färger. Och sen bara göra, alltså. Swirl it around. En doft, vilket jag förväntade mig när det är såna här dyra produkter. Och så ser du skillnaden. Jag gör samma sak, duttar runt i hela den här. Och sen duttar. Snurrar runt. Svarar lite. Ja, det här ser jättebra ut. Så låter det här ligga lite. Det kändes liksom skönt. Jag gillar att det ljusar upp och att det inte bara sätter. Det gillar jag. Jag har en brynpenna från Too Faced Soft Brown. På ena sidan är det en spoolie. På andra sidan är det en penna. Japp. Just det, jag sa att jag skulle färga brynen. Det har jag inte gjort. Men också att jag filmade med Kaja Mua dagen efter. Och hon tyckte verkligen inte att jag skulle färga brynen. Hon tyckte att det här var en bra färg på mig. Och jag kanske är beredd på att hålla med. Och hon, ja, ni får ju se den videon om några veckor. Men hon målade inte i mina bryn särskilt mycket. Och jag gillade det. Så liksom att jag ska vara försiktig. Typ så. Jag kanske inte behöver mer. Det här kändes svinbra. Men liksom inte så här superpigmenterad. Men det är inte heller jättemörk. Eller jo. Ja. Den är fin. Perfekt färg. Soft brown. Gillar liksom storleken på den. Man vill ha väldigt så naturliga bryn. Så, då ska vi göra ögonskugga. Och då är det då Italian Spritz. Oh my god. Alltså det här är verkligen en alltså otroligt fin sommarpalett. Och jag ska vara modig. Absolut. Jag ska också vara smart och sätta på ögonskuggsbas. Vi tar MAC Paint Pot. Då kör vi. Vi kan börja. Åh gud, alltså den där skuggan. Oh. Vi gillar också den här blåa där nere. Och den lila. Och den orangea. Åh, den doftar också. Spritz and Glitz.
Hon flärborstar. Och jag kommer nog gå in med orange sen och blanda ut det här. Så jag bara klutt sätter där som jag brukar. Och sen jobbar vi oss liksom inåt här. Där får vi någon typ av ärlig solnedgång. Och det ska inte bli för likt Felicia Överklev sminkningen här, tänkte jag säga. Jag går in med Sin Sin. Den ser helt otrolig ut. Ciao Bellini heter den visst. Okej, okay, den funkar bara med fingret. Det herregud. Det fäster inte så bra på en borste. Vilket jag inte föredrar. Jag gillar när man kan sätta på en borste. För då får man mer precision. Det här kan ju lägga sig överallt. Liksom. Den är för att den är så himla krämig. Så att den ja, då inte sätter sig på en borste. Inte helt övertygad om vad jag tycker. Vi tar Mamma Mia. Och lägger den här längs fransraden. Men också liksom tar upp den här. Så får mer ett djup i blicken. Jag börjar verkligen alltså känna sån jäkla sommar vibe. Jag tror att den här sommaren kommer bli otrolig. Jag kommer ju hänga mycket med vänner, åka på resor med två olika vänner och ja, spela mycket golf. Och det kommer bli så så underbart. Och nu får jag en liten försmak med en liten kort semester liksom till Köpenhamn. Nu i morgon. Jag har kommit hem redan när ni ser det här. Så det, jag är så så tacksam. Så glad. When in Rome, första skuggan. Oh, vad fint. Och sen bara sudda ut lite mer med den orangea. Alltså de tillsammans är så fina. Blandar ut lite den här skuggan. Men ja, det var lite svårt med de här skuggorna. Vi tar även den här mörka skuggan här nere. Det ser ändå helt okej ut i ögonen nu. Jag trodde inte riktigt det. Jag är inte på helt topphumör. Ni kommer få veta snart. Jag är inte redo att prata om det riktigt. Jag tar orange och rosa skuggan och blandar dem. Så därför kanske jag inte är superglad. Just nu. Det är kul att sätta sig ner och filma. Det är kul att liksom känna sig lite fräsch igen. Men det har varit en tuff helg. På många sätt. Och därför är det så skönt just att få komma bort
Och hon var med sina bästa kompisar. Jag är inte så imponerad av paletten, och det är för att jag tycker att de här skimra skuggorna, eftersom jag är så irriterad över att de inte dyker upp mer. Ska vi ta lite av den här guldiga? Den här dyker upp mer på borsten. Sen får jag bara ta typ den här ljusa skuggan. Men det känns ju synkonstigt. Där vill jag ha skimrig. Jag kanske får gå över lite mer. Ciao Bellini! Inte helt såld på den här ögonsprätten. Jag har haft problem med Too Faced sedan tidigare. Och det här visar ju bara att det fortfarande är så. Det som jag känner då med ögonskuggan är att matta skuggorna inte riktigt blandas ut. De är lite så torrare, men de är ganska förlåtande också. Men det är inte min cup of tea, och speciellt inte när skimriga skuggorna inte alls dyker upp fint. Eller håller ni inte med? Och det är tråkigt. Nu ska vi gå in med Hoola Secret Oasis. Ah. Det här är Hoola Light. Eller lite. Det här är alldeles för ljus på mig. Det här är inte den vanliga Hoola Bronzer. Jag fick fel. Ja, så jag tror inte att den här kommer synas alls på mig. Nej. Nej. Den syns inte. Det är mer att den typ mattar ner. Ska inte jag vara negativ här. Men ja, då tror jag att det var väldigt mycket som alltså jag fick av krambronsen liksom. Det var att den här knappt dyker upp. Vi går in med rosen i alla fall. Mm, den var jättefin. Hur mår ni allihopa? Är ni liksom taggade? Har ni roliga saker som har varit fram emot? Är ni lyckliga i era relationer? Är ni lyckliga i alla era liksom vänskapsrelationer? Eller liksom, hur mår ni? För det är superviktigt att man prioriterar sig själv liksom. Värderar sig själv högt liksom. Sätter sig själv först. Och ens egna behov, och jag tror ni vet vad det är på väg liksom, men... Sephora Tint and Volume Brow Gel. Det här är då färgen 04. Oh, helt perfekt. I like. Jag vill inte ha så himla tjocka bryn. Det här är bättre. Alltså så bra färg. Och den här känns svinbra. Så den här kan ni då handla för 30% rabatt. Om det är så. I och med att det är Sephora Collection. Jag vill gå in med läpparna. Och här har vi... också från Sephora Collection, och de läpppennorna sitter så länge. Finns så många nyanser, är så krämiga. Så det är verkligen ett hett tips. De sitter länge, tänkte jag säga. Och det här är då färgen Copper Blush. Thank you.
har man så mycket läppstift? Eller har man bara naturliga glasses nu tiden? Och när Sadelie, om kan vara sådär ut lite. Så? Så blir det inte så harsh. Och så har vi då en... ett läppstift från... också Sephora Collection. I färgen 02. Mm. Verkligen så här semi matt. Jättefin kombination. Vi går in med Sephoras egna mist som då ska verkligen vara att sminket håller länge. Så skön mist, alltså jag hoppas också att det här ger lite glow. I don't remember. Jag behöver en highlighter och jag behöver en mascara. Eller vad säger jag? Jag behöver en highlighter för att bara ljusa upp. Så jag får hämta den sen. Så, då går vi in med den sista produkten och det är mascaran. Och det är då en ny mascara som Fenty har släppt. Jag testade deras första mascara som jag inte alls gillade. Och den här var verkligen så här prisvärd och ser mycket mer lovande ut. Så vi ska se. Oh! Wow! Wow, jag älskar att den är lite kortare. Man får väldigt bra precision. Och känsla. Väldigt separerade, vilket man kanske inte när man tittar på borsten, de känns mer blöta och långa än liksom. Jag tror att den här kommer bättre efter några veckor när den har torkat in lite typ. Men så långa. Ja, alltså verkligen så här spindelben blev det här. Och mitt hår är inte så rosa längre som jag hade velat. Så det här är då den färdiga sminkningen. Vi ska gå igenom alla produkter, vad jag har tyckt om och vad som jag kommer lägga ner i min byrålåda och vad jag kommer faktiskt rensa bort. Det blev väl någonting fel med basen för att nu känns det ändå bra och det ser knappt ut som att jag har smink på mig, så jag tror jag kommer testa den här lite mer med en vanlig, alltså hudvård precis innan istället för att jag väntade så länge med liksom foundationen efter hudvården. Jag gillar verkligen så här glow screenen. Jag tycker den var super super fin. Kanske inte innan smink. Det känns lite överflödigt. Då räcker det med vanlig solkräm. Jag tror att den här också gjorde att det kanske lite rullade av sminket. Och det syns ju inte ändå. Eller fast alltså, jo det syns ju inte. Jag vet inte. Men absolut kommer fortsätta använda. Jag gillar den här från Tarte. Jag tycker att den gav tillräckligt mycket täckning. Och ja, men känns lite överflödig i och med att det knappt syntes. Men ändå bra liksom att ha någon typ av bas. Kan man tänka sig. Men den gav minimal light coverage. Den här concealern från Givenchy har krisat lite grann. Det är någonting konstigt under ögonen. Det kan vara så att hela basen blir förstörd av antingen att jag väntar för länge eller just glow screenen. Men långt ifrån så ser det bra ut. Det är matt och det kan vi liksom tacka löspudret med. Det här kommer jag definitivt fortsätta använda liksom med andra concealers och andra baser. Och försöka experimentera lite med de här olika nyanserna för det känns så himla sjukt att det är så. Så den här kombon tycker ändå att det ser bra ut. Så jag kommer fortsätta använda och lägga ner min låda. Krämbronsen. Ja, alltså det blev inte fläckigt. Det känns som att det hade kunnat bli fläckigt. Men den här tekniken man gör på handen och sen duttar in med borsten. Kanske sprayar också, i och med att den här är lite torrare. Sprayar på handen och sen snurrar in. Då tror jag att det kommer bli helt otroligt.
Och jag tycker att färgen var väldigt fin. Det har då färgen Good Energy, så jag tror att jag kommer att behålla den här också. Ögonbrynspennan och ögonbrynsgelet. I och med att den är med färg så är det inte så att den håller bryna uppe eller håller bryn på plats. Alltså den kommer vara relativt liksom stilla under dagen, men det är mer bara för att fylla i, och det är så jag gillar. Jag gillar inte när bryna är så rakt upp. Men jag tycker att färgen blev perfekt på de här, så de här kommer jag absolut fortsätta använda. Ögonskuggspaletten från Too Faced kommer jag inte använda. Jag känner bara inte att den lockar. För att skimmerskuggorna gillar inte. Det är inte bara en tillräckligt rolig palett. Jag vet inte, och det känns som att jag har flera paletter som jag kan få exakt den här sminkningen med. Och däribland min egna palett från Gloss God som inte finns kvar längre. Men liksom med liksom bättre skimmerskuggor. Så nej, den här kommer jag inte att behålla. Ja, krämrouge från... Så nice. Alltså, älskade den här. Jätte glowy, jättefin färg. Lätt arbetad. Älskar den här. Jag älskar ju Nude Sticks. Mascaran. Kanske tillsammans med en annan mascara. Så absolut, den här kommer jag ha kvar. Care. Så det här är ju liksom en blandning mellan epilepsyl och läppstift typ. Och det är bra. Det är kanske inte en helt optimal nyans för mig. Läpppennan, absolut. Men här var lite fel färg. Men den är jätteskön. Och jag tycker om att den är pigmenterad. Att den liksom blir ett färgbyte från innan. Men det är kul att se liksom i mig i andra läppar. Jag tror att om jag hade satt på ett lite ljusare läppstift ovanpå det här. Då hade det blivit perfekt. Ja, den här duon kommer jag inte behålla, för att det här blir som ett setting powder typ. Vilket kanske i och för sig är fint. Nu fick jag tillräckligt med bronzer ändå, men den här kommer jag att ge bort till en person med lite ljusare hudton. Och det var väl det! Lite ris, lite ros. Ingenting jag blev helt superexalterad av. Men det är också svårt när man har testat så mycket. Och hur mycket nya produkter kan det göras egentligen? Men det ligger lite konstigt här, ser jag. Det ser väldigt bra ut i pannan. Men inte helt fan liksom här runt munnen. Och då har jag precis blivit klar med den här sminkningen. Och jag ber om ursäkt att jag kanske inte är i toppform. Det var det. Livet kommer emellan. Jag vet att jag aldrig ska ursäkta mig till er, för att ni skriver också så snälla saker varje gång. Men... Jag tar det här med er om några veckor, tänker jag. Så det blev ingen check-in med Sebastian. Det blev inte så den här gången. Det var en ambition liksom, men... Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Jag hoppas att jag kommer hitta många nya favoriter ändå bland de här. För det gäller att bara använda dem lite mer och liksom bli kär i dem med olika typer av produkter med varandra. Så jag tror verkligen på många av dem här. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon, så ses vi igen i nästa. Hejdå!